Nabil Bahoui, nummer 11, finns med trots uppgifterna igår om att han skulle lämna AIK. Så här ser uppställningen ut rent taktiskt. Det var ju så igår att en saudisk klubb gick ut med uppgifter att man värvat Nabil Bahoui. Något som AIK sen dementerade, och nu finns alltså Nabil med i kvällens match. Och han säger så här om en eventuell flytt. Nej, inget som jag fokuserar på. Det har hänt några gånger nu så att jag är ganska van. Så att, jag har inte fokuserat något på det faktiskt, förutom att fokusera på den här matchen. Nej, inget som jag fokuserar på. Det har hänt några gånger nu så att jag är ganska van. Så att, jag har inte fokuserat något på det faktiskt, förutom att fokusera på den här matchen. Hur pass länge räknar du med att bli kvar i AIK? Ja, det är bara Gud som vet, men vi får se. Jag fortsätter. Sen när det är dags, då får jag väl höra det från AIK. Då tar jag ett beslut om jag är sugen eller inte. Liksom. Så, men det är inget jag tänker på just nu i alla fall. Du sa att du koncentrerar på matchen förstås. Hur pass svårt är det att göra det när det är så mycket snack kring en eventuell flytt? Nej, i början, kanske ett år sedan, då hade jag blivit mer påverkad. Men nu, även kompisar ringer och så, men det påverkar inte lite. Alltså det, så länge det inte är konkret och sådär, att det är AIK kontaktar mig och så det rör mig inte alls. Hur känns det formmässigt då? Ja, det känns bra. Senaste två matcherna har vi gjort det helt okej. Okay, så även för min del så har det varit helt okej. Okay, så vi har en bit kvar tills vi är nöjda liksom. Men vi får hoppas att det börjar idag liksom.